Välkommen, dagens video handlar om kopernat med jobbet. Häng med! Här är blommor. Fina blommor. Man är dit. Fantastiska blommor är det här. Här är blommor. Och en liten kråka är det där och äter god mat. Ja, det är roligt att hon hoppar. Hoppa då. Hoppa. Här är vägen till kaféet. Vad heter den nu? Då filmar jag hela det här stället innan. Jag filmar. Där är kyrkan. Kyrkan. Jag vloggar. Här är trappan ner hit. Kan ni gå dit? Jag vill hålla på och filma. Ja, jag förstår det. Det blir jättefint. Det är en blogg. Va? Jag är youtuber. Dagens video är över. Glöm inte. Prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!